Yo! Vet du vad jag har gjort? Köpte lite Axfood-aktier. Axfood? Vad kan du om Axfood? Nej, alltså jag fick tips av en aktieexpert. Vänta. Du har läst på innan du investerade, läste du på, eller hur? Alltså nej, jag har inte läst på själv, men jag fick tips av en aktieexpert liksom. Det är bara det. Fattar du vad du gjort? Du måste hålla koll på vad du gjort! Du måste titta på P-tal! Du måste värdering! Vad är det utdelning? Du måste veta vad du gjort innan du investerar! Du kan inte bara investera utan att läsa på! Förlåt! Vadå förlåt? Nu följer du med! Vad är det som händer? Okej, du har köpt Axfood-aktien och nu har bensinpriserna stigit. Därför blir det sämre marginaler, för det kostar mer att leverera till och från butikerna. Axfood-aktien faller 10%. Vad gör du? A. Köper mer. B. Säljer allt. C. Behåller. Jag vet inte. Vadå vet du inte? Hur kan du inte veta? Du måste ju räkna på det. Du måste ju veta vad du gör innan du köper en aktie. Du kan inte bara köpa en aktie utan att räkna på det. Förlåt, jag skulle bara köpa en aktie. Det är inte mer än så. Den skulle bara gå upp. Jag skulle sälja med vinst. Det var hela planen. Okej, vi vänder på det. Axfood slår förväntningarna. Vinsten och tillväxten blir 7 respektive 5% bättre än väntat. Aktien stiger 3%. Vad gör du nu? A. Köper mer. B. Säljer allt. C. Behåller. 3% upp. Jag behåller. Jag vet inte. C. Jag behåller. Varför tror du så? Jag vet inte. Förlåt, jag är då.